tell something? 10 år efter mikroslavar är det dags för Douglas Copelands uppföljare av datanördsvärlden. Nu är det Google-generationen som med lika delar briljans och indolens intar positionerna för att dränka världen i ett digitalt underhållningshav. Copeland-läsaren kommer att känna igen sig. Det är drastiskt, skruvat och underhållande. Den här gången också med extra bonus i form av en bizarr Kina-trip och en elak, osympatisk författare som blandar sig i sin egen berättelse.